Morgondimman ligger tät över de värmländska skogarna. Nergrävd i en liten kulle ligger mulldjuret och utstöter en tjock och genomskinlig plasma genom sitt näsorgan. Plasman är dess främsta medel för kommunikation. Med hjälp av små korta ryckningar och stopp uttrycker den sin vilja. Det finns inga hanar eller honor inom arten. Alla individer är hermafroditer. Vid tillfälle stöter mulldjuret även upp en lösare plasma som kan färdas längre sträckor. När två plasmor träffas utför de en uråldrig parningsritual. I parningslekens virvar bildas en sörja av spermier och ägg. Sörjan söker sig sen till ett närbeläget vattendrag. Vid kontakten med vattnet klumpar sörjan ihop sig till små och sammanhängande nystan. Nystanen består av miljontals könceller som samlas ihop mellan bråte på bäckens botten. Där växer de samman och bildar ett ägg. Strömmarna för ägget till bäckens utlopp i en liten skogskärn. Medan ägget sjunker till botten påbörjas ett rytmiskt sammandragande.
Fostret försöker tränga sig igenom den sega cellhinna som utgör dess barnkammare. Processen löser ut det äggvita ämne som varit fostrets primära näringskälla. Efter födseln tillbringar mulldjuret sin första tid på botten där det filtrerar vattnet och äter avfall från ytan. Efter ett par månader söker det sig till grundare vatten. Där betar det av den näringsrika matta av slam som finns bland stenarna i strandkanten. Mulldjuret livnär sig först och främst på bottensedimentet, men för att komplettera näringsintaget äter den även insekter och mindre fiskar. Här har mulldjuret hittat ett bo som tillhör vattenspindeln, Sveriges enda undervattensspindel. Vid enstaka tillfällen möter två mulldjur varandra. På grund av deras hermafroditism utlöser mötet varken rivalitet eller intresse. Avsaknaden av sexuell laddning gör mulldjuret till en fredlig men reserverad varelse. Under fortplantningsperioden söker sig mulldjuret till en bäck, ofta samma vattendrag där den en gång föddes. Med sina kraftiga tentakler kämpar den sig upp för vattenmassorna för att med hjälp av sina köttiga utskott finna ett mjukt och sumpigt parti i bäckfåran.
De mjuka sidorna i bäckfåran gör det lätt för mulldjuret att borra sig in i jorden. Mulldjuret gräver tills det når grundvattensnivån. Där gräver det ut en liten kammare. Med hjälp av sina tentakler suger det upp fukt och näring från de omkringliggande jordmassorna. I en hålighet i kroppen börjar mulldjuret producera plasma, bestående av både hondliga och hanliga könsceller. Efter att ha fyllt sin hålighet går mulldjuret i ide. Under de långa, mörka vintermånaderna mognar plasman inne i kroppen. När våren kommer vaknar mulldjuret till liv igen och börjar gräva sig upp till ytan. Den nu mogna plasman pumpas då ut ur mulldjurets näsorgan. Plasman rinner iväg och söker efter annan plasma så att den kan befrukta sig och påbörja en ny individ. Och mulldjuret som nu har fyllt sin uppgift i livet börjar sakta tyna bort och dö.